Det finns tre olika kontotyper för den som vill börja spara i aktier. Aktiefondkonto, kapitalförsäkring och investeringssparkonto, där de två sistnämnda schablonbeskattas med låg årlig skatt. ISK är den sparform som har blivit den i särklass mest populära sedan den infördes 2012. Hos Nordnet så valde över 60% av alla nya sparare förra året just investeringssparkontot. Men det finns brister. Visste du att i 20% av alla börsnoteringar förra året så utestängdes ISK-innehavare av den anledningen att de här noteringarna innehöll både nyemitterade och befintliga aktier? Och så är ofta fallet eftersom många storägare vill passa på att sälja av några av sina aktier i samband med emissionen. Det här är ett problem och det är ISK-sparare som drabbas. Ni politiker måste se till att ISK fortsätter att vara en folksparform även i framtiden och se över regelverket.